Och kvällens domare Stefan Johansson och Mattias Enroth är de två som är rätt skip på den här aftonen. De är Joakim Nordberg och Albin Wermhed som linjemän. Och då är vi igång här på Hovet. Farligt. Går upp till blå linjen här för Djurgården. Kan eventuellt komma ett avslut från Kevin Karlsson. Det gör det också. Det blir mål direkt! Ludvig Grönfeldt! Trafik framför mål där också. Där ser vi inte mycket. Nej, och det där är de här enkla. Det här är ett backpar som loggar mycket minuter för Djurgården. Kryger. Öppnande passning till Liss! Och vilket skott! Inte kan ta sig fram via Daniel Brodin, utan istället är Modo som fortsätter i offensiv väg. Och skott kommer! Reducerat! Modo är tillbaka i matchen! Platsbyten i Modo. Nu står de på rätt sida, Woods och Näsén. Pettersson, eller Dickinson på egen hand. Och ligger den pucken in i Odin i orden! Elliot. Ska han skjuta? Han väljer att spela till Liss som har gjort mål i den här matchen. Och det är mål! En gång. Det är intressant att se att Djurgården, som vi har pratat om deras komponenter som finns i power. Killing. Den pucken ligger lös. Och det är en avvaktande utvisning på Modo, men det kan komma mer här från Djurgården. Killing till Elliot. Och det är 4-2! Djurgården gasar ifrån! Till Djurgården. Gudlevskis dras ju med ner i det här. Det tar tid att komma upp, komma över. Det är ett rappt skott. Händelserikt powerplay från Modo. Näsén. Passar ut till Woods igen! Till Dickinson! Och vilket spel av Modo! Kolla in det där! Riley Woods i ett friläge. För Modo ska han sätta dit 4-4. Det gör han! Hur kyligt som helst! Ser vi att det är nya kedjor i Djurgården. Ja, man... Och det är mål! Djurgården tar ledningen igen! Riktigt viktiga räddningar. Ingman. Mot sin tidigare klubb. Det är en bra passning. Och vilket skott! Modo är tillbaka igen! För tredje gången i matchen! Och båda klackarna nu sjunger. Hockey blir inte bättre än så här. Och det öppnas upp och Klasen har ett jätteläge med Gudlevskis räddar! Får vi en 2-1 istället. Och nu kan Modo avgöra om skottet kommer och Modo vinner den här matchen! 6-5, och vem är det som gör det? Jo, Mikael Ågaard! Hattrick-hjälte för Modo här i Stockholm. Sen går det snabbt. Ja. Ågaard själv identifierar, vad har vi, en 2-1.